Ja, jag har fått alla läskigt. Vi har bästa fighten där, det är 3-4 eller någonting. Ja, bra. Bästa fighten. Den största fighten alltså! Första fighten! Nej, hopp. Ja, det är det. Snyggt. Move out. Repositioning. Ching chong, chingling. Ja, men vad ägd alla blev. Ja, nu blir det mycket fall ägd. Jag ska gå ett par fingrar sen. Hahaha, vad är hon blev? I'm healing. I've got you in my sights. They're taking the objective. That was shit down. So nice. Yeah, we need to set this up. Die. Bam. Spelar du in? Hör, eller så du hyr också då, eller vänta. Själva spelet, bild. Alltså, spelar du gameplay? Jag menar, du spelar inte det. Coolt. Men vilket program använder du? Ja, cool. Men för att jag har tittat Unfresh, men det blir så här sjukt stora filer. Ja, det är det. Så bara relive alltså. Okej, men vi tittar vad som finns. Okay. Kommer bak på. Ska vi leka lite med och springa runt?
Snake! Grabber! Snake grabber, det här tar vi ju till superlätt ju. No problemos, I call it. Just no problem. Oh! Die, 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 die. Snyggt. Sjukt snyggt. Ja, jag är med. Bye bye! Nej, jag missade bomben helt, totalt. Totally complete. Oh, snipe! Yeah, it's interesting. It's from Lucy. I got him. Nothing's gonna stop. Behind you. Hello. Äger bara för mycket. That's what I'm saying. Oh, let's break it. Cool. No problem, Oz.